faktiskt vara ganska fin. Jag kanske inte vägt på. Vad sa du? Oh. Va, är bättre konditionen på. Jag vill säga den lite bättre ut, men inte så. Kanske inte. Här kommer han just. Den är hur stor som helst. Visst är den stor? Och då menar jag, jag såg ju den här på exakt samma ställe som den andra. Och den var betydligt större. Huvudet bara uppåt. Den här är ju större. Fy helvete. Jag tänkte ta en jävla då. Ja. Ja, det vill han inte. Säg sånt här. Kolla.